Get the bro. No!
från pokalen som går till andrapristagaren Kullavägens BK. Så får laget också en plats i Årets Beachklubb i sommar tillsammans med vår partner Årets Beachklubb. Så grattis killar och vinnare i Polka 04 Kristianstad Arena Cup 2019 heter Isis IF. Martin Trana Kullavägens, Renold för jag. Vi har varit och spelat Kristianstad Arena Cup idag och det har gått jättebra. Det är jämna matcher, det slutar hur som helst. Så, men vi gjorde det bra. Sen gick vi till finalen då som sagt och där mötte vi Ishö från Danmark. Bra lag. De spelar tuff fotboll, en helt annan fotboll mot vad vi är vana vid. Vi kom väl, låg väl under 1-0 efter en halva matchen. Chansade lite slut och släppte in ett mål. Fick stryk med 2-0. Ändå nöjd. Jävligt nöjd med dagen, måste jag säga. Killarna har visat karaktär. Stått på sig och växt. I längre tid har gått. Nej, det går bra. Det var ett väldigt bra år för Kullavägens 04 när det gäller vuxen. Vi är supernöjda. Tack för dagen. Det hade missat det. Nej, det är inget att tillägga mer än att killarna möter varierande motstånd. I olika nivåer på motstånd, skulle jag säga. Och sen så tycker jag ändå att vår styrka är att vi, trots att vi inte gör vår absolut bästa vad vi kan, det känns som att det finns mer att hämta hos vissa spelare, så kommer vi ändå så långt, och det tycker jag vi ska ha med oss, att vi har en väldigt hög lägstanivå. Det har vi visat, och sen så visar vi väldigt god moral i matcherna där vi vänder i slutändan och liksom gör det två gånger i rad. Yes, vi kommer fra Ishøj IF fra Danmark i en provins fra København, cirka 15 km derfra. Vi spiller eliteniveau i Danmark. Jeg er 37 år, har haft Ishøj holdet de sidste 6 sæsoner. Vi spiller futsal, er sjællandsmester i Danmark, og så vil vi prøve noget ud over Danmark til sådan en fantastisk stævne med så mange hold, hvor man bliver matchet. Rigtig god matchning, så vi også lærer noget og udvikler vores drenge. Så vi kommer helt sikkert igen hertil, fordi det har været et fantastisk stævne, selvom det har været sent, og vi er trætte. Tak for det. Mit navn er Mikael Andersson, tævlingsleder for Kristianstad Arena Cup. Europas største futsalturnering for ungdomar, som holdes i Kristianstad Arena i Kristianstad. Vi har hållit på nu i 15 år. I år har vi 698 lag som deltar. Och idag har vi spelat igenom en pojka 08-klass med 48 lag och en pojka 04-klass med 48 lag. Och vi har fått se fantastiska fotbollsmatcher där bland annat Ishøj står som vinnare mot Kullavägen som en värdig tvåa och skulle mycket väl kunna vinna turneringen också.